har hört på radion idag att vi har solsken över hela vår stad. Det låter väldigt underligt, för jag har bara regn hos mig. Jag har talat i telefon med din syster, hon bor en bit härifrån. Retat gudarna, måste gjort något fel. För ända sedan den dagen du for, så har jag bara regn hos mig. Hälsningar från Spanien, så vackert här. Så har vi cirka 15 minuter till havet. Här är jag. Och där, det är ingen som tror mig nästan när jag säger det. Det är risfält. Massor med vatten här i Montepego. Alla hus som finns här har pool. Annars är det stora problemet i Spanien. Det finns inte så mycket vatten. I alla områden så har det inte husen här är pool. Men här är jättemycket vatten. Så till och med ris som i Kina. Ja, det får vi njuta av. Köper alltid med mig ris också. Härifrån och ger till andra. Så, det är skönt. Verket har hänt. Tjus! In Montepego, lilla Montepego, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla Montepego, akta dig, annars tar jag dig. Det är bra palmen, det är bra så skön, inte så skön barn. Tjus!